Okej. Här är det. Nu är vi framme. Det ser fint ut. Ja, vad bra. Ja, all mat är uppäten. All mat? Ja, fågelmaten i träden. Stenar var flyttade, såg jag, där det var, fanns mat i förrgår. Jaha. Mm. Så det har nog varit en björn. Spännande. Ljud med ingenting för. Okej. Yes. Nu är vi inne i gömslet. Klockan är 4 ungefär. Utanför fönstret ser jag några tallstammar. Några halvstora flyttblock. Upptrampad mark. Lite längre bort än några granar. Och sen är det bara liksom skog. Jag tycker att jag hör någonting. Det är två tallstammar här utanför och sen är en gran längre bort. Där kommer björnen. Och nu tittar den rakt emot mig. Man ser dem här. Den ser alldeles nallebjörnaktig ut. Med lurviga öron. Den går ut fram till början. Nu var klockan kvart över. Kvart över 7. Den här sista månaden.